9 så men nästa testar för Idol. Har lite mer sångerfarenhet. Och ska man välja en låt som man vill sjunga, då tar man någon som man tycker väldigt mycket om. Och då följde på 18 and Life av Skid Row. Och sen tar vi fram oss till idag. 13 år senare är han sångare i just det bandet och är nu aktuell med en världsturné och nytt album. God morgon och välkommen. God morgon. Det går bra nu. Ja. Du vann ju Idol också. Ja, jag vann Idol också. Ja, precis. Det är viktigt att tillägga. Ja, det är det faktiskt. Ja, visst är det märkligt hur livet kan funka. Det är otroligt märkligt. Hur kommer det sig att du hamnade där i bandet? Lite olika ingångar är det. Men det började ju med Heat som jag var med i tidigare. Öppnade för Skid Row i England för några år sedan. Och då fick de lite koll på mig. Och sen så hade de ju sett Idol Audition och allt det. Och sen hade även Extremes manager, bandet Extreme. Deras manager hade sagt att om det inte funkar med er nuvarande sångare så har jag en kille i Sverige som kan funka rätt bra. Och då, vetande om er nästan relation. Ja, exakt. Så det, kom en ingång det var där lite också. Olika input sådär. Okay. Och sen i början på det här året då, så kontaktade de mig. Och via Instagram först. Och kan vi ta ett Zoom-samtal? Och då handlade det om att hoppa in och täcka upp några datum för den andra sången. Och sen så gick det några veckor och sen fick jag frågan om kan du prova att lägga sång på den här nya låten vi har? Och då började jag tänka, vart är det här på väg? Man vill ju inte hoppas för mycket heller. Och så gjorde jag det i min lilla studio hemma i Knivsta. Och sen så skickade jag det till dem. Och så gick det 2-3 veckor till och sen fick jag frågan om jag ville bli sångare i bandet. Du får frågan från barndomsidolerna. Exakt. Vad händer i dig då? Men jag fattar ju fortfarande inte det. Jag sitter ju och processar det här fortfarande. Det blir för mycket att ta in hela... Det är liksom... Tittar man på Idol, hela resan... Det är ju ett filmmanus. Verkligen. Det är ju så. Ja. Och lägger man till, som jag misstänker att vi kommer att prata om också, sjukdomar från förra året, så då har du ju alla ingredienser för ett Hollywood-manus. Vi lämnar sjukdom för ett ögonblick bara. Men kunde du hela Skid Rows repertoar? Inte allt, men jag började när jag försökte lyckas som artist då, så jobbade jag som karaokevärd. Så jag sjöng ju mycket Skid Row låtar på karaoken. Så det var 18 Alive och det var Youth Gone Wild och I Remember You och sådär. Du kan ändå ha varit en av de som har varit bäst förberedda. Exakt. På rollen. Exakt. Du är tacksam för det karaokejobbet kan jag tänka mig. Förlåt, jag är tacksam för det karaokejobbet. Absolut. Att det har satt sig någonstans. Det men det är också där. Spännande för då åker du till USA. Du träffar dem den 22 mars. 26 mars ska du stå på scenen med dem och uppträda för första gången. Kort startsträcka. Kort startsträcka, absolut. Och vi hade haft lite kontakt såklart digitalt och så. Vi har ju spelat in, jag har ju spelat in i princip 80% av albumet hemma i min studio och skickat till dem. Så vi hade lite kontakt innan, men det är ju fortfarande så här, ingen aning om hur det kommer funka person. Alltså personkemin ska ju funka på och av scenen. De är ju mer i min ålder än bara din. Ja, jag tror att de kan vara farsa till mig. Hur funkade personkemin på och av scenen då? Jättebra. Det är jag tänker artister och musiker, vi är lite samma skrot och korn. Så att det är liksom, man hittar, det är samma jargong överallt. Nästan. Lite kulturkrock kanske. Det är liksom, med Heat så kunde man ju referera till Sällskapsresan och sådana filmer. Det kan man inte riktigt göra här. Det fattar inte de. Men, du kan inte köra upp en mugg. If you push the button. Exakt. Nej, det tycker de är konstigt. Men nej, det funkar kanon. Och det kändes som att vi hittade varandra under den här Las Vegas residencyn som vi gjorde med Scorpions. Då. Har de lagt ner partajandet och sånt där? Ja, alltså, ja. Jag tror att om man jämför med hur det var förr i tiden så tror jag verkligen det. Men det är klart att man tar några öl och någon shot sådär. Jag avstår ju shotten numera, men någon öl sådär innan gick ju. Gör du det av medicinska skäl nu? Jag gör det för att jag har fått jag måste göra det. Men jag gör det för att jag respekterar hälsan för mycket. Men nu är vi inne på den här sjukdomen som kanske också gör att det inte var självklart att du skulle kunna hoppa på projektet. Alltså april så gick det ut med att du hade cancer. Var det helt självklart att du var helt återställd för att ta dig an den här fysiska utmaningen som det också är? Absolut inte. Och det första jag gjorde var att jag sa till dem att jag vill kolla med mina läkare om det är okej att jag gör det här. För jag ville liksom ha det i ryggen i alla fall.
Och jag hade, alltså, jag hade ju tänkt att det skulle ta lite längre tid på mig att återhämta mig. För det är fortfarande fysisk påfrestning, mental påfrestning. Mm. Så att jag är fortfarande i någon form av bearbetningsprocess över det här. Och jag var inte en jättestor kille innan och jag har tappat lite mer vikt på det. Så att det finns lite att återhämta. När fick du diagnosen leukemi? Mars förra året. Okay. Mars förra året. Och jag var ju på väg till ett helt annat liv. Jag har en startup i Sydafrika. Vi var i en visumprocess att flytta ner dit ett tag med familjen. Kom hem för att i princip mellanlanda, låta visumprocessen bli klar. Och sen började känna mig jättedålig. Och tar ett blodprov och får samtalet, åk till akuten nu. Oj. Och sen var det ju då... Minns du det ögonblicket överhuvudtaget? Ja, ja, det var ju bara panik. Det var ju, ja, ja, definitivt. Först tänkte jag, jag hade inte så bra koll på den här typen av cancer. Så först tänkte jag att det här är, nu är det kört. Det var det första jag tänkte. Sen så insåg jag att man har kommit ganska långt just inom de här typen av cancer. Och många blir botade. Och sen var det här med, ska jag gå ut och ska jag offentliggöra det här? Eller ska jag gömma mig? Men så kände jag så här, men jag kan fan inte gå och gömma mig. Alltså, man tappar hår, utseendet förändras. Nej, jag ska vara transparent i det här. Jag ska gå ut med det här och jag ska ta tjuren vid hornen. Och så gjorde jag det. Och det kan jag säga, det är det bästa beslutet jag har tagit. För jag har blivit så stärkt av andra människor som har gått igenom samma sak. Och även, jag kommer ihåg att jag låg på sjukhuset och såg Nyhetsmorgon. Och det var någon som satt här som hade gått igenom en benmärgstransplantation också. Mm. Och det har ju varit enormt stärkande att få dela... De delade med sig av sina erfarenheter. Så när jag låg där på sjukhuset och var osäker på utfall och sådär, så låg jag och repeterade det här för mig. Okej, den personen klarar sig, den personen klarar sig, den personen klarar sig. Och det är ju enormt stärkande. Mm. Så. Och det förändrar en på djupet naturligtvis, en sån här upplevelse. Absolut. Mm. Ja, jag har alltid hävdat att jag prioriterar hälsan och min tid före någonting annat. Men när man hamnar i en sån här situation och inte vet utfallet, då insåg jag att jag kanske inte har gjort det riktigt fullt ut. Så att nu finns det ju liksom... De värderingarna intensifierades, garanterat. Och nu dessutom har en son där hemma. Ja, och det var ju min akilleshäl. Mm. Jag har en tvååring hemma. Mm. Och att komma hem mellan behandlingarna och se honom. Men det blev också styrkan i att... För att jag visualiserade, jag tror mycket på visualisering och tankekraft. Och jag visualiserade att jag stod gammal och grå på hans student. Med studentbilden. Mm. När han springer ut. Så här, där ska jag vara. Så ser jag ut. Fy fan vad skönt att bli gammal. Underbart. Alltså, så gick tankarna. Mm. Så det blev ju också styrkan i det här. Åh, den bilden ser jag. Ja, den är jobbig. Jag har ju bearbetat det här så att jag har gråtit några gånger. Så det är okej. Vi har ju följt det här också. Och det är så skönt att träffa dig nu. Ja, och du är på gång. Jag menar, nu kommer karriären. Du får vara försiktig förstås. Jag tar det är kontroller och grejer. Det är kontroller. Och det är täta kontroller i alla fall ett år efter. Jag ska på min 9-månaders kontroll snart. Sen är det 12 månader. Sen fasas det ut lite. Men det är ju plötsligt en framåtrörelse i tillvaron också. Absolut. Så är det. Och det jag sa till mig själv, som jag nämnde, jag var på väg mot ett annat liv. Men när jag låg där på sjukhuset så sa jag till mig själv att om jag tar mig igenom det här, då ska jag fan sjunga resten av mitt liv. Så jag vill ta tag i artistkarriären igen. Ja. Och sen, några månader senare, kommer det här erbjudandet. Så att det är ju, man undrar ju... Jag är inte särskilt religiös, men man blir ju, man undrar ju vem det är som... Du kan ju skriva ett filmmanus också, om dig själv till exempel. Ja. Biografin är självklar och så vidare. Och kontrast i livet. Kontrast i livet. Det är show i Las Vegas och sen hem till den lokala pizzerian. Ja, men det är kontraster som gör livet roligt. Så är det. Mm. Så är det, verkligen. Och det var väldigt påtagligt. Mm. Direkt från Las Vegas-strippen så stod jag och beställde en Hawaii på Knivsta pizzeria. Så jävla skönt. Det är så skönt. Erik, så kul att se dig. Ja, tack. Tack. Tack, detsamma.